skit till och puttar. Cardio. Obama. Jag gillar Obama. Tomat lite grann. Det är inte så gott. Det är bara det. Men annars är tomater helt okej. De är bara, de bara smakar inte så bra. Oh shit. Det här är inte bra. Det här är inte. Obama. Aj. Hjälp. Obama. Fan. Potis. Potis, potis, potis. Fan. Så jävla skitunge. Ja. Jävla skitunge. Jävla fan. Hårt här, jag kommer få damp på er. Jävla skit. Alltså vad fan? Jävla pissgubbe. Jävla skit. Ja, när jag sitter, alltså ofta när jag sitter och spelar. Jävla skit. Och vad skriker vi i Sverige och då är